Ja, Bella Flippa. Ja. Välkomna. Tackar. Ja, jag lärde mig att B, Bella Blondin, lätt att komma ihåg, ja, Flippa, mörkårig. Så precis. Då har jag lite koll. Ja, precis. Det känns bra. Ni är ju ändå halvsyskon, kan man säga. Eller låtsasyskon, ja, eller vad säger man? Bonussystrar, skulle jag säga. Ja. Men hur fick ni er att starta en duo? Alltså, vi har ju känt varandra sedan vi var 4 och 5. Ja. Träffades i lekparken och blev bästisar på en sekund. Liksom. Familjekompisar var vi då, liksom. Ja. Sen skilde sig båda våra föräldrar. Och typ 2011, tror jag, så blev min mamma kär i hennes pappa. Och sen så gifte de sig förra sommaren. Så nu bor vi tillsammans sen 3 år tillbaka. Ja. Men hur är det att liksom så här bo ihop, leva ihop, jobba ihop, fick ni faktiskt göra? Alltså, det är ju... vi sitter ju verkligen ihop. Ja, men vi som är gift par. Vi är mer gifta än våra föräldrar. Det är verkligen, ja, men det är så vi avslutar varandras meningar. Jag pratar samtidigt. Det är så här, vi pratar likadant, så ibland så hör man inte om det. Jag håller för heller som bra. Men när vi sjunger så blir det så, vi blir så samsjungna. Så ibland så bara, vem är det som sjunger? Så bara, nej, men det är så att tränar tillsammans, vi äter middag tillsammans. Går i skolan tillsammans. Går i skolan tillsammans, sleepovers hela tiden. Gemensamma kompisar. Men musiken överhuvudtaget, liksom, hur kom ni in på den? Liksom? Ja, men det var ju när vi flyttade ihop först och främst. För båda hade ju musiken liksom innan. Och sen tänkte vi, varför inte göra det tillsammans då? Så vi började i sovrummet framför kameran, gjorde covers. På något som kallas Videofy. Som är en app, det man kan jämföra med typ svenska YouTube. Där man postar videos som vi la upp. Och i början var det ju mest skratt. Alltså, det var ju mer skratt än vad det var. Vad det var sång. Det var verkligen så här, det var ju det folk gillade. Ja. Vi bjöd på oss. Och det var så här, vi var inte för att göra fel för folk. Alltså, vi är ju människor, så det var så här. Folk tyckte det var skönt att kolla på, tror jag. Men varför valde ni just Videofy istället för YouTube? Alltså, vi hade inte riktigt någon tanke bakom det. Men det var liksom, det var väldigt stort då. Det var så här, vi laddade ner det, testade. Det bara blev så. Jag vet inte. Vi hade inte en tanke så här, nu ska vi göra det här. Utan det var så här, i början så var det lite så här flummiga videos. Vi tänkte inte någonting mer om, liksom. Det hade varit jättekul framför kameran, så filmade det. Ja, för det var det jag tänkte när jag gick in och tänkte, då måste jag ha alla videor uppe på YouTube också, som man ska. Och så Ja, ja, precis. Så det var ju sen vi liksom flyttade över lite till YouTube. För att man når ju fler därifrån. Ja. Men det var liksom på Videofy där vi startade. Där vi fick vår största liksom fanbase. Ah, okej. Men då har ni både det här med att ni gör låtar. Och även intervjuar artister. Ja, precis. Så det är en team på Videofy. När vi fick fler följare så var det ju de liksom intresserade att när artister kom till Sverige så skulle vi få göra intervjuer. Och visa upp dem på för vår kanal. För att sprida dem i Sverige. Liksom. Ah. Så det blev så här win-win. Vi fick göra en intervju och de fick. Vad var det mest spännande intervjun som ni har haft? The Vamps. Vi fick sjunga med dem också. Backstage i Globen. Så det var så här, vi bara kom dit och bara, är vi här? Är det här på riktigt? Bara, det här. Jag kommer ihåg, och han luktade så gott. Jag kommer ihåg, han kom och vi bara, just det. Då var det också på engelska. Då har vi visst gjort intervju på engelska. Fast då var det tvärtom. Alltså, var det tvärtom. Ja, exakt. Och det är lite lättare faktiskt. Ja, men det är det. Bör man samtidigt som vi var väldigt nervösa. Också, jag var jättenervös. Ja, gud, jag man kände sig så lite, liksom, de stora artister ska uppträda hela Globen, liksom, och ska vi komma dit. Men det var jättekul. Så då var det så här, vi fick smaka lite på musikbranschen. Sen vill ni aldrig komma tillbaka. Jo, men sen var det så här, vi följde för direkt. Det var sjukt kul. Stämningen liksom överallt är så härlig. Men vad har ni själva för musiksmak? Jag antar att Vamps är en av dem som ni gillar, men... Alltså väldigt blandad, skulle jag säga. Ja. Så själva har vi, alltså våra genrer beskriver ju lite som så här modern country-pop. Men jag lyssnar på allt möjligt. Alltså soul, R&B, pop, det är liksom... Ja, men alla, många olika sen har vi ju typer av pop, liksom. Många som vi tar inspiration av, typ Ed Sheeran, Alan Stone. Ja, men det är ju liksom... Också med så olika, men typ gitarrspelandet, det är så mycket att köra, för att han är ju grym på gitarr. Även låttexterna, han har ju jättefina texter. Men det är en mix, jag tror det som gör att det är lättare att skriva musik, för att man får mycket inspiration. Så även fast jag inte skriver rock, kanske det är bra att lyssna på någon rockdänger. Liksom. Samtidigt så är det ju också, man kan ju hitta, som du säger, inspiration i andra genrer. Ja, som man exakt. Kan verkligen. Med, liksom. Och så olika texter. Det är därför vi kan göra vår musik till vår egen, liksom. För att det är en mix av olika. Men vad är relation till Melodifestivalen? Alltså, jag är den största Mello-fanet typ. Alltså vi har ju följt det i alla år. Det är verkligen så. Alltså jag älskar det. När jag var liten, jag skulle bli delfinskötare eller Melodifestivalen. Alltså det var så här. Det är bara att välja. Okej, så det blir, och, nu kan vi säga att det inte är delfinskötare. Ja, exakt. Eller vill du? Ja, men vi får se. Kanske. Det är inte för sent. Nej. Så vi kör båda. Kul. Vilken är favorit i Melodifestivalen som...
Alltså den gemensamma Roger Pontare är ju en favorit. Vill jag att jag vänder om och slåss för den jag är. Träffade honom förra veckan. Så charmig. Vi har faktiskt inte pratat med honom. Jag vill göra det. Han är jättesöt. Ja, verkligen jättetrevlig. Jag kollar på en TV. Jag vill bara gå fram till det bara. Så asgullig. Men man så här, han verkar så lugn. Jag är väldigt så här här uppe. Jag så här, älskar att prata snabbt och så här, ja, jag gör det. Men han är verkligen så här lugn. Jag vet, jag nu chillar vi bara, vi är här i nuet och det är så här. Jag beundrar honom lite. Fast jag känner inte honom, men nej, men det är så norrländsk lugn liksom. Ja, exakt. Jag skulle behöva lite av det. Ja. Jag på hans artistpresentation när han bara satt ute i skogen och så här, jag bara för fan. Och det är tystnaden, han bara njut, eller så här, jag vad sa han, typ så här, ja men njut av tystnaden. Uh-huh. Jag bara wow. Kan man det? Om man tyst, jag bara hallå Emma. perfekta melodifestivalsnacket. Eller snack säger man. Godis. Vad heter det? Alltså grejen, jag vet att jag säger det här fel, men vi säger damer med bönor, men det är typ ett dam med bönor eller någonting. Damer med bönor. Det är bönor i alla fall. Som är mitt det låter jättetöntigt. Det alltså låter verkligen så här, alla säger typ chips, men det är jättegott. Det är det man ska ha. Och sen valnötter. Ja, naturgodis. Och naturgodis. Och ja, is. Jag får inte äta is nu, men jag älskar is. Alltså, jag har ju den grejen. Jag vet, jag gör också den grejen där. Mm. Nej, men jag vet inte, jag fastnade typ för det i somras. Och sen så bara på sen dess. Men grejen är att jag blir förkyld när jag äter isen. För att det blir så kallt i halsen. Det blir kallt alltså. Så att jag har inte fått göra det nu på ett tag. Men det är typ vatten. Men ja. Ja, jag vet. Ja, men det, jag vet. Och det är, men det är så gott. Men det är så, jag tänkte att jag gillar lukten av det, men det luktar inte ens någonting. Nej, men alltså, nej, men det är, jag vet inte, konsistensen. Jag har hört att det är för att man har järnbrist. Jag vet inte vad som stämmer. Jag har inte läst på så mycket. Men det är så gott att bara så här, när jag är klar för mina tänder. Jag vet, jag låter helt sjuk när jag säger det. Men det, hon är så här, hon går och ska hitta så här, vad heter det, substitut heter det. Ja, men så här, du går att äta knäckebröd för det. Ja, jag försöker komma ihåg nötter. Hon har alltså försöka flingsalt. Så för det är nästan samma sätt. Oj, du får mig låta sjuk, men ja, men det är sjukt. Jag vet. Ja, nej, jag har mina skumma. Ja, det är, jag har hört värre saker, men det här är spännande. Men berätta lite grann om Crucified. Vad, ja. Vad ska, det är en, vad sa du? Om du skulle pitcha in den, vad ska du säga? Ja, men den vi skrev den ju så. Vi försöker sätta ord på de känslorna som inte går att sätta ord på. Mm. När man blir så här riktigt förälskad. Man faller på last för någon. Man kan inte slita sig. Nej. Och det var ju, alltså när vi skrev det så var det så här, vi satt i studion, drack te, pratade lite om livserfarenheter, skrattade som vanligt. Pappa skämt. Min pappa är ju med och skriver låtar. Så det var lite pappa skämt här och där, lite till te typ. Och sen så kom det fram. Alltså det är så här, det är så låtarna kommer fram, det är så de blir bäst. Ja. Det är nog därför vi sitter här idag, för att naturligt liksom. Mm. Ja, så det är alltså allt vi skriver kommer ju från hjärtat. Ja. Även den här låten. Mm. Vad har ni tänkt, hur ska, vill ni presentera den imorgon på scenen? Eller hur ska ni presentera den på scenen? Alltså hur framtiden ska se ut? Du behöver inte säga jättemycket, men bara lite. Det är ju en upptempolåt. Mm. Mm. Men hela nyckelorden skulle vi vilja säga är glädje och gemenskap. Mycket exakt. Värme i låten. Och vi tänkte lite som vi började. Alltså, vi två med våra gitarrer. Liksom. Mm. Det var så alltså, vi började och det är så vi kommer att stå nu också på scenen. Ah. Så det blir bara ni två på scenen eller blir det dansare? Vill du bara vi två? Bara ni? Ah, spännande. Ja. Och sen kommer fyrverkerierna. Ja, precis. Vad händer efter Melodifestivalen för er? Har ni någon masterplan? Ja, vi jobbar ju mycket nu med ny musik. Mm. Så att vi planerar att släppa ett album. Nu lite senare i vår. Mm. Så det ska bli jättekul. Ja, så det är väl det som är. Vi släppte ju vår första singel 30 november då, pressdagarna. Ja. Mm. Nu för Mellon. Det var så här, det var ju jättestort, men det allting så blev det så här, så bara singel på det och så kom det här och så bara, så det var jättekul. Det var ju så här stort att få släppa något eget. Och nu ska det bli ett album. Nice. Största albumet. Hur har ni förresten förberett er för den här veckan? Har ni haft någon speciell teknik? Ja, inte is till att börja med. Sen det har varit riktigt svårt. Ja. Vi har, vad har vi gjort? Ingefär och citronshots. Ja, det gör jag. Kör vi varje morgon och varje kväll. Mm. Det funkar. Ah. Tror jag. Det är ganska gott. Ingefär är gott överhuvudtaget. Nej, jag alltså, tänkte det. Men det är så gott. Nej, det är gott. Nej, jag föredrar is. Nej, men nej, det är typ det vi har gjort. Tagit det lugnt. Försökt ta det lugnt. Ah. Men det var så här, vi tränade en period, men nu så här. Veckorna senaste innan, veckan så. Bara chilla. Ja. Men vad har ni förhoppningar på veckan? Alltså det är ju redan jättekul. Ja. Typ sitta här är skitkul. Jag njuter ju. Ja, men alla är så snälla, alla är så trevliga. Man blir bara så här, så full av energi liksom. Det är redan skitkul.
kul. Ja, så det vi går in för kul. Det kommer bli svinkul. Det är en fantastisk vecka. Ja. Alltså alla är så här. Ja, men det är stor fest. Det är verkligen det, och alla som är här vill vara här. Alltså. Ja, och samtidigt också så är det inte den här konkurrenskänslan. Nej, precis. Det blir så här, man blir som lite familj. Ja. Liksom. Och vi har ju varandra tidigt. Ja. Det är jätteskönt att vi har varandra i allting. Ja. Alltså, det är en trygghet. Ja, det är alltid. Det ska bli jättespännande att få se er, framförallt på scenen imorgon och sen även hur du går på lördag. Yeah. Så får ni ha en fantastisk vecka. Tusen tack. Det ska vi prata med er. Detsamma. Detsamma. Tack. Tack så mycket. Tack. Då kommer han ta lite bilder på er också. Ja. Ja. Snyggt.